Hej, det här är Staffan från Webbhallen. Idag är jag på Södermalm här i Stockholm och vi ska träffa Hazelight Studios, så haka på mig. Jag kan tänka mig det. Ja, vad känner, alltså är det värre än film? Eller är det... Ja, film är en enkel del. Vad var målet för dig med Hazelight? Alltså det är att göra jävligt grymma spel och göra spel som sticker ut och pusha gränsen, och det är det jag kämpar för hela tiden. Jag ser ingen anledning att komma in och göra ett spel så som det ska vara. Jag vill bara pusha vidare, pusha. Alltså jag går mycket hellre in och testar någonting helt nytt som är mycket mer riskfullt än att ta det säkra. Du vet. Och jag tror att det är det jag menar så här, att du omringas ibland av människor som bara, men går det här, funkar det här? Men du vet, det handlar om att så här, folk fattar, jo, det finns nya sätt att göra saker på. Och det är det Hazelight fokus är på. Och det är det jag Way Out är också. Även om inte alla säkert kommer fatta det, så kommer det landa i folks huvud. Och jag minns också så här, tidigt under början av produktionen, folk såg det och många bara, kommer det här funka? Vad är det här? Du vet, så här. Men i slutändan är det bara att tro på sin grej och fortsätta, så kommer det bli grymt. Alltså. Och det är exakt det som kommer hända med Way Out också. Alla vet inte om det än. Alla kommer veta det snart. Hur gick det till när ni bestämde er för, eller kanske du nu då, för just A Way Out? Att det, så här, men det är det här som ska vara spelet. Alltså hela grejen började med att jag så här, ville spela ett kapspel som hade en betydelse. Så inte bara ett kapspel med drop-in, drop-out. Jag är helt emot dem. Men jag bara kände så här att, du vet, ett kapspel där min karaktär var någon jag brydde mig om, var någon människa liksom. Så det inte bara var att man går runt och hör. Sen är det också det i kombination med att jag saknade ett bra kapspel och att jag generellt har en tendens att tycka att spel är lite för repetitiva. Så det är mycket av fokuset och jag också hålla upplevelsen fräsch och unik och ny, och så att du hela tiden har någonting att liksom, ha någonting nytt att uppleva, så att säga. Vad är skillnaden på att regissera spel jämfört med att regissera en film? Det är jätteskillnad. Det är mycket svårare att göra spel. För problemet är med så här, alltså jag säger inte att det är enkelt att göra film. Det är klart att det har sina utmaningar, men det är mycket mer kontrollerat. En film är en interaktiv upplevelse. Alltså en interaktiv upplevelse blir alltid svårare, därför att då har du mycket fler folk med olika smaker och tycker som ska agera på olika sätt i spelet. Och speciellt med dagens spel där du kan ju oftast göra väldigt många olika saker. Sen är det så här också att om du jämför spel förr och idag, vad du idag kräver av ett spel för 600 kronor eller vad det är liksom, så är det ju sinnessjukt vad man kräver. Du vet, du vill ha multiplayer, du vill ha det, olika choices, olika det. Och det tar ju sinnessjukt att få alla dem att fungera tillsammans, alla kombinationer att funka. Jag kan säga att jag är ibland förvånad idag att spel ändå släpps idag relativt buggfritt. Inget spel är ju buggfritt då, men relativt buggfritt är faktiskt helt otroligt. Hur kom du in på spel? Jag har alltid älskat spel. Alltid spelat och älskat spel. Sen fick jag chansen via då Starbreeze då, för om jag minns det rätt så behövde de hjälp med någon så här cutscene och med lite kameror, och sen så sa jag så här, vad fan, jag har den här idén och bla bla bla. Då hade jag gjort egentligen 2 demos innan med lite så studenter och grejer som jag hade. Och via den vägen, och sen efter Brothers så fick jag helt andra möjligheter att få göra de spel jag ville liksom. Ja. Men du skriver också, fungerar det på samma sätt? Liksom, att skriva inte alls. Det är helt olika sätt. Därför att här, alltså du måste inte tänka på gameplay, vad spel. Alltså det beror på om du gör ett Telltale-spel eller de här. Då kan du ju skriva det, där gameplay är väldigt lite på ett sätt. Men gör inte det, då är det ändå... Då måste du nog se på ett annat sätt liksom, och se till att... För jag vill ju så gärna... Jag vet inte om ni har sett någon trailer på Way Out. Vi försöker hela tiden ge spelaren kontrollen även i cutscene. Och vi försöker så dela upp det så att man är med hela tiden. Men det är svårt. Det är mycket att tänka på pacingen. Hur ska du skriva det här scenen? Vad kan du ta fram? Vad kan du säga? Det är jävligt mycket alltså. Det finns en mycket mer färdig mall för att skriva film. Och en mycket mindre färdig mall för att skriva... Eller det finns en mall överhuvudtaget för att skriva spel, skulle jag säga. Nej. Det gör inte det. För det beror på vilken spel du gör. Liksom, gör du... Det är så många olika genrer också. Ja, jo, absolut. Så här, gör du en shooter, hur mycket ska du ha cutscene kontra gameplay och så vidare, och så vidare liksom. Jag kräver egentligen, jag skulle vilja ha mer innovation. Det tar inte bort njutningen i spel, det är det jag menar. Det är inte, ibland ska man riskera. Du vet. Okej, A Way Out är ett co-op-spel då, som bara spelas co-op. Det finns egentligen ingen single player. Och tanken att jag spelar med någon, med en vän, eftersom det inte bara... Och det är ett spel som är
annorlunda typ av kortspel. Det är inte vad, jag vet när vi släppte en trailer var det någon som sa det här är Uncharted fast för 2, det är det inte. Det är lite, det är en udda mix av väldigt många olika saker. Ja, för det ser ju ganska actionpackat ut i Ja, men trailern. det är en del action. Ja. Men det är också väldigt många lugna moment. Och det är inte lugna moment i alla Telltale-tänk heller. Det är en annan typ av spel skulle jag säga. Jag vet och känner i hjärtat att det vi gör är så jävla bra.